Ja, dags för ännu ett avsnitt utav det som heter Tjärnström versus Lund. Och idag har vi ett härligt, fint främmande. Ingen större eller närmare presentation tycker jag egentligen krävs för vår tidigare förbundskapten. Senast Islands förbundskapten och succémannen från sommarens fotbolls-EM, Lars Lagerbäck. Det är väl härligt att ha Lasse på besök? Ja, absolut. Jag tror jag gjorde en lång intervju med honom här när han var Islands förbundskapten, eftersom han ju även tog sitt landslag till Abu Dhabi då. Så att du gillar det här med vinterturné, eller? Ja, jag gillar alla former av att få samla spelare om man jobbar med landslag. Det är ju jättepositivt. Det är det som är den roligaste delen av jobbet. Vi var inne på en sak som vi faktiskt pratade om under våran livesändning tidigare, att som jag märkte det och som det kändes när vi klev på planet tillsammans och som man har sett runt omkring här, så är du den här truppens absolut största profil. Du har ju gått och blivit folkkär. Det är mycket selfies, det är autografer. Alla pekar, det tisslas och tasslas. Hur trivs du i den här rollen? Du är ju även kollega, tv-expert. Ja, det senare vet jag inte. Men jag menar, det är klart att det blev ju ett väldigt drag runt Island. Så det märker man ju av. Och så länge folk är positiva så funkar det bra, tycker jag. Så att sen ibland, så beror på vilken miljö man är i, så kan det vara skönt att få anonym också. Men som jag alltid brukar säga, positiv feedback är alltid trevligt. Känner du att du ändå har fått någon form av återupprättelse? För att det var väl inte riktigt lika positiva tongångar sista tiden med det svenska landslaget och när du lämnade där. Men nu med Island så har det bara vänt rätt av. Nej, jag upplever det definitivt inte som någon återupprättelse. Däremot var det ju skillnad. Det kom ju ett drev där några av er det tog också ungefär vartannat år efter varje slutspel. Då var det väl många som tyckte man skulle avgå. Men däremellan så tyckte jag nog det var övervägande positivt. Så länge man kvalificerar sig så brukar det vara ganska lugnt. Om du ser till den roll du har nu, utan att gå in liksom exakt vad du gör, för det vet jag att du inte kommer svara på. Men vad jag gör kan jag svara på, det är inga problem. Ja, vad gör du? Ja, jag är ju egentligen, som Janne säger, någon typ av rådgivare. Jag tycker ett bättre ord är bollplank egentligen, för att det är Janne och Peter som styr helt och hållet. Och de liksom fasta uppgifter jag har haft så här långt, och det är att vara med i sista planeringsskedet och sen vara med i hela samlingen. Och jag brukar jämföra mig lite mer, att jag får säga och tycka vad jag vill internt, men jag behöver inte ta något beslut eller ansvar. Det är ganska skönt. Ja, på ett sätt kan man säga det. Sen, det är ju alltid med sådana här jobb att det kliar ju ibland lite fingrarna och kliva in och sånt här. Va? Men nej, det är ju, för mig är det ju jag tycker det var fantastiskt bra gjort av Janne och Peter. Ingen prestige att fråga om det här. Och för mig då, som egentligen kanske borde pensionera mig nu, så det är ett fantastiskt sätt att trappa ner på. Men ser också att du är inne och individsnackar en del på träningarna, går in och tar dem, pratar. Är det den rollen också, att du är ett litet bollplank individuellt för spelarna på det sättet också? Alltså, gå in på träningarna ska jag ju göra väldigt lite. Det är om jag ser något speciellt, och beroende på vad de kör för träning och vad Janne och Peter vill. Va? Så att jag har ju mer en iakttagande roll, och jag har ju, om inte spelarna själva frågar någonting, så jag är ju väldigt lite aktiv och tar kontakt med spelarna, utan den biten ska Janne och Peter sköta, för det är de som har ansvaret. Så jag ska ju, precis som vi har sagt om när jag träffar er då, att jag ska ju vara väldigt försiktig och uttala mig om landslaget, för det är ju, jag menar, även om vi har en väldigt likartad grundfilosofi vi tre, så kan man ju alltid ha lite olika uppfattningar i vissa detaljer. Så att det är de som står för besluten och det är de som har ansvaret. Så men generellt sett så är det ju ett väldigt trevligt jobb att ha, tycker jag. Att få vara med på den här nivån, och vid min ålder så ska man ju inte klaga. Om man ser till, jag menar, du har ju själv varit förbundskapten, att just Janne lyfter in dig. Du var ju oerhört populär då efter Island, så är ju risken på något sätt att man själv hamnar i skuggan. Hade du själv kunnat göra det när du var förbundskapten, att om du skulle tagit in Tommy Svensson till exempel, som när han var väldigt populär? Ja, det tror jag skulle ha gjort. Liksom, vi tänkte ju aldrig så, Tom och jag, eftersom både jag framförallt, men Tom lite grann också. Jag fick ju scouta åt Tom och Tord, så jag hade ju liksom fått vara med på landslaget och lärt mig ganska mycket. Det hade ju vi nytta av, plus att
sen Tom och jag var tillsammans med U21. Så att just den tanken kom ju aldrig upp då, men om du frågar mig generellt och jag inte hade någon erfarenhet om ett visst område, så skulle jag definitivt kunna tänka mig att plocka in någon som var beredd att jobba utifrån de förutsättningar jag ville, och precis som jag gör nu utifrån de förutsättningar som Janne och Peter vill. Hur nära var det att du slutade helt efter Island? Ja, det var egentligen efter vi kom hem då till Reykjavik, så när jag flög därifrån efter några dagar, så då var det liksom klippt och rent yrkesmässigt. Sen har jag ju kontakter ändå man har ju fått många relationer och jag pratar ju med Heimi lite då och sådär, men det är ju mera utifrån att vi har fått vänskapsrelationer, kan man väl kalla det. Hur mycket förfrågningar har trillat in då sen du lämnade Island? Ja, det vet jag faktiskt inte. Det har ju varit några stycken självklart, och det har ju mestadels varit från lite mera avlägsna delar av om du utgår från Stockholm som centrum, så var det lite perifert. Men det har varit en del förfrågningar. Varför har du inte nappat på dem? Nej, men jag har ju känt det nu. Jag menar, de här 4,5 åren på Island när man har jag ska inte säga det, ni reser väl lika mycket, men jag har ju hållit på med det här i snart 40 år, visserligen inte på den här nivån, men det känns ju lite som man vill hinna med någonting annat också. Så att det ska ju vara något sånt där riktigt, riktigt utmanande fotbollsmässigt om jag skulle uttaget reflektera och hoppa på något helt. Men jag har ju sagt det alltid, att man ska inte stänga dörrar. Det kan ju dyka upp någonting. Men hur ser du på den här då? För det är väl ändå en liten utmaning, och med tanke på alla de tongivande spelarna som lämnade det svenska landslaget nu, och det var inte många som trodde på det här, så att du måste väl ändå sätta det här som en liten utmaning också att kunna få vara med i det här gänget. Jo, alltså jag tänkte ju inte så mycket på spelarmaterialet i första hand när Janne frågade mig, eftersom det här är en sån annorlunda roll, men när han hade frågat mig och man började titta, så det kändes på något sätt, man fick lite vibbar från Island när jag började, för att det fanns ju ett gäng som då visade sig sen också, unga killar som är ganska färdiga ändå för att kliva in. Så att, och det är alltid spännande att komma in i en grupp. Jag menar, jag kände ju ingen av isländska spelarna personligen. Jag kunde ju en del av dem fotbollsmässigt. Men så på det sättet kändes det ju likadant när man började sitta med Janne och Peter. Och de satt och diskuterade första truppen och såna här saker. Att det här är ju lite kanske ännu mer spännande än vad man trodde. Så att sen finns det ju alltid ett frågetecken när man börjar med relativt en stomme ändå har försvunnit som den gjorde. Men du kan ju, som Jan och Peter har visat, du kan ju kompensera det då med att de började direkt jobba med få till ett väldigt starkt kollektiv för att ersätta eventuell då individuell kompetens som försvann lite grann. Och det stämmer ju väldigt bra med min filosofi, så det gjorde det ännu mer spännande. Och om du ser till, du har ju jobbat då inom svensk fotboll i 40 år, och jag menar sett vinterturnéerna, det har vuxit fram så. Vad är utmärkande för svenska spelare, svenska talanger 2016 om du jämför med för 10 år sedan och 20 år sedan? Ja, det finns väl på något sätt, alltså det är svårt att säga, men det känns ändå lite grann som du har kanske en teknisk nivå som är aningen högre. Jag kan inte säga att det är jättemycket, men det känns som vi får fram en hel del spelare med en ganska bra grundnivå som kanske är lite fler än vad vi hade förut. Och istället kanske du har tappat lite grann med en liten annan typ av spelare då, om du tittar liksom på spelare som Johan Mjällby eller Håkan Mild, de här som liksom har en slags aura omkring sig, och just de där typen av egenskaper kanske vi, det har du sett över hela Europa, det har ju varit liksom en trend, nu håller det på svänger tycker jag när man reser runt i Europa, att man har ju pratat i många länder de här åren, jag har varit med i Europan, eller att man saknar bra försvarsspelare och sånt där. Och den trenden behöver svänga tillbaka lite grann. Men det finns ju väldigt mycket potential. Och dessutom är de ju ganska bra utbildade tycker jag. Tittar du snabbt de här killarna snappar hur Janne och Peter vill spela. Så där tycker jag klubbarna har gjort ett jättebra jobb med dem också. En sak som slår mig när man träffar en del av talangerna. Jag menar, de är ju villiga att offra väldigt mycket för sin fotboll. Om du ser Ludvig Augustinsson och Oskar Lewicki liknande, de dricker inte alkohol, de äter. Jag fick höra här av polis Janne att det var liksom ingen spelare som ens går nära liksom sötsaker och liknande. Är det en större dedikation när det gäller sådana saker? De tränar mycket extra än vad det var tidigare. Alltså det jag har sett och dessutom hört, dels där du berättar om Janne, men sen sa Johan Algulander också, de hade ju ett styrkepass här för att de liksom ligger i den fasen att de ska kunna få möjlighet att följa det. Och Johan sa faktiskt att han har ju varit med mig, han var ju med mig sedan vi började då.
att det här är den absolut bästa gruppen om du tittar på den sidan av det. Så att det känns ju som, och jag tror att den här gruppen ändå är lite unik faktiskt, att de verkar oerhört professionella, och det tror jag i och för sig svenska spelare är generellt. Och jag menar, idag du har ju den här moroten också, att du kan ju trygga din framtid ekonomiskt om du lyckas i det här jobbet, och den känns väl, och du har ännu mer agenter i sving och sånt där. Så att, och reagerar de dessutom på det här sättet, och att de inser det och vad som krävs för att då kanske lyckas på en ännu högre nivå än där de befinner sig idag, då är det ju väldigt positivt. Men de känns oerhört professionella, den här gruppen, i alla de avseendena. Det här är ju den yngsta januari-turnégruppen eller truppen som har varit, i alla fall efter vad vi har räknat. Och vi har en 17-åring med oss i Alexander Isak. Du var ju med och plockade upp Zlatan Ibrahimovic, och det har gjorts en del jämförelser. Men när du ser sådana unga talanger, vad ser du när du ser en Isak, både när du har sett han i Allsvenskan och när du får se han på träning här nu? Nej, men det är ju en del. Jag menar, nu ska vi inte skriva upp honom allt för mycket, men jag menar, det dyker upp en del sådana här. Du nämnde Zlatan, men de som jag kommer ihåg, den som väl har gått snabbast in i A-landslaget från en sån här turné, det är ju Fredrik Ljungberg, men även Tobbe Linderoth. Nu kanske han, om jag kommer ihåg rätt, var ett år äldre än Fredrik. Zlatan tog ju några år och liksom ta en första plats i landslaget. Sen har han blivit extremt bra då. Men det finns ju några sådana här riktiga med oerhört stor potential, och Isak är ju naturligtvis en av dem. Hur ska man hantera talanger som kommer fram på det sättet snabbt? Ska man göra på ett visst sätt för att vara försiktig, att man inte ska utsäga? Jag menar, du är direkt inne på att vi ska inte skriva upp för mycket. Hur ska man hantera det? Alltså, jag har ju full förståelse för att ni gärna vill uppmärksamma en sån typ av talang. Så det är ju ingenting att snacka om. Det här ska ju han lära sig nu och hantera. Och det är bara att hoppas att alla ledare, både i AIK men också kring landslaget, då, stöttar honom på alla sätt och vis. Nu, det lilla jag har lärt känna honom verkar ju vara en väldigt klok kille. Men jag tror att det viktigaste med de människor de har runt om sig och som de kan rådgöra med, det är ju också att de tänker sig väldigt noga för vilket nästa steg ska göra. För det vet ju ni kanske bättre, jag börjar glömma bort saker, men vi har ju alldeles för många unga spelare som tar ett för stort steg eller går för tidigt, vilket man vill, och hamnar på bänken. Och under min tid, när jag fram till jag började på Island, vi gjorde ju sådana undersökningar, och det är en väldigt stor del som kommer hem och får starta om karriärerna, och det har ju inte alla lyckats med. Så att det tror jag är det bästa råd du kan ge, det är att de verkligen tänker sig för hur snabbt de ska ta nästa steg. En av andra aspekterna av den här turnén är ju, som vi pratade om innan vi drog igång sändningen, är ju den här tränarkonferensen, allsvenska tränare, plus att ni då. Vad finns att vinna för svensk fotboll att man träffas? För att jag kan ju känna att ni egentligen borde vara, åtminstone de allsvenska tränare, var konkurrenter. Jo, det ska de ju vara. Jag var ju ansvarig för det ganska många år, och vi åkte ju utomlands en lång period, inte på den här typen då, utan då åkte vi och besökte någonting. Men sen tappade tränarna lite intresse, eller tyckte inte de hade tid, och när säsongen blev lite förlängd med tävlingsmatcher. Så då började vi att träffas på hemmaplan istället, två gånger per år. Och det är ju väldigt positivt. Jag menar, jag tror att tittar du på andra länder, och framförallt större länder, att det vi kan utbyta erfarenheter kring, det är en fantastisk konkurrensfördel för svensk fotboll, att vi kan hjälpa varandra att utveckla saker och ting. Och kanske ännu mer viktigt att det är på talangsidan med tips i ditt projektet och sånt här. Men det här är ju, tycker jag, definitivt en konkurrensfördel. Jag vet inte vad tränarna säger i era samtal, men man snappar ju alltid upp någonting, va, och kan förhoppningsvis utvecklas i någon aspekt. Lasse Lagerbäck, sista frågan här då, eller vi har tre snabba sen på slutet, men vad är du mest glad och stolt över efter att ha varit del i det här landslagsgänget som ni har uppnått nu under hösten? Nej, det är ju utvecklingen som har varit i den här gruppen. Jag menar, om du jämför match 1 med minimala förberedelser, och sen hur den här unga spelargruppen då, om du pratar om det som spelade i höstas, alltså, så den resan tycker jag är alltid det mest fascinerande. Det är ungefär som jag upplevde med Island, att får du lite tid och du jobbar verkligen hårt med laget på alla sätt och vis som Peter och Janne gör, den resan är ju alltid det bästa att uppleva som tränare. Och när du ser i matcherna på plan, alltså för mig, frånsett att vinna, så när man ser att spelarna gör det och tränar på, det är liksom den bästa feedbacken du kan få, tycker jag, som tränare. Och det har vi verkligen upplevt den här hösten, att hela den här spelargruppen har tagit steg hela tiden.
Härligt. Har du något som ligger och gnager eller vill du köra de sista? Nej, det är alltid mycket som ligger och gnager när jag och Lasse ska, men det ska vi inte ta här. Utan vi har ju de här tre snabba. Nej, jag kan inte tjata om min podd mer än jag har gjort. Lasse tackar hela tiden nej, trots att Peter Wettergren och andra var nöjda med sina besök. Eller? Du har ju fått ett sakskäl ändå, även om du inte köper det så tycker jag att jag har ett bra sakskäl. Det är inte bara illvilja i alla fall, definitivt inte det ska jag vilja säga. Ni kryper närmare varandra. Jag ger mig aldrig. Nej, det vet vi. Vissa murar brister ibland. Vi får se vilken mur som brister först. Men en av våra tre snabba frågor på slutet är: vilken spelare ser du här som skulle kunna ta klivet upp till det riktiga landslaget? Ja, det finns ju naturligtvis många här eftersom flera är så pass unga som de är. Men det, jag menar, ni skriver ju om de flesta som är potentiellt möjligt. Men jag vet inte om jag ska nämna namn egentligen, men man har ju gjort misstag dessutom förr att man har trott att den här killen kommer att bli en riktigt bra landslagsspelare. Det är de här stegen vi pratar om nu. Det är inte bara att de liksom har talangen, utan det gäller ju att de också tar de rätta stegen så att säga. Jag tror alldeles för många unga spelare underskattar det. Så att, men jag menar, du har ju nämnt några redan i den här intervjun, men jag vill inte lägga större tryck och namnge dem själv igen, utan vi får väl se om något år hur många som är inne i A-truppen. Som en sann demokrat. På den första av tre snabba frågor. Hur går det för Sverige i sommarens U21 EM-slutspel? Ja, du ställer ju svåra frågor eftersom vi inte ens vet vad de hamnar i för grupp. Men jag tror att får Håkan använda... Gruppen har vi koll på. I slutspelet är det lottat redan. Det är nya U21 som inte är lottat. När är det? Alltså, jag tycker en bra grupp. Ja, det har du rätt i. Jag tänkte fel där, eller kom ihåg fel, vilket du vill. Får Håkan loss alla spelare? Jag menar, du hade 3,94 i backlinjen mot Frankrike till exempel. Så har ju naturligtvis det U21-landslaget bra chanser. Och den sista frågan är: vem som tar Allsvenskan 2017? Ja, det är också svårt. Det har ju varit så jämnt under många år nu så att det är väldigt svårt. Men ska jag sticka ut hakan och säga någonting så skulle jag... Jag ska tippa Malmö FF. Härligt. Folkkäre Lars Lagerbäck på besök. Kan ju också bli årets svenska ledare efter det som han gjorde med Island i sommarens EM-slutspel. Det är på Idrottsskalan 16 när han kommer hem. Ja, precis när han kommer hem. Och vill ni höra en podd så mejla honom och ligg på. Det är ju enda sättet att folkligt tryck kan påverka murar. Det såg vi på Berlinmuren och annat. Ja, men så är det. Lars Lagerbäck fortsätter glida omkring här. Det blir mycket selfies, autografer. Den här gruppens största profil. Tack för att du kom. Tack själv. Tack så mycket.